det som jag blir väldigt stolt över och liksom, det är ju att se lyckliga djur. Alltså djur som som skuttar och springer liksom. Det är någonting som, det är en kvittens. Då kan jag känna mig ganska nöjd att nu har jag lyckats ganska bra. Nu är det någon som håller på att dra med byxorna. Hej.